Hallå gott folk, idag ska vi binda en SDF-räka. Jag la ut lite bilder på en sån här och då var det folk som frågade hur jag binder den och vissa som undrar varför det tar så lång tid att binda en SDF-räka. Och det ska jag bevisa hur man binder en hållbar fluga. Arex NS-122, storlek 6. Och tråden är en Techstream Power Thread, vit i storlek small. Ribbar den över hela kroken. Och sen så använder vi Easy Shrimp Ice för färgen svart. Det här är den normalstora. Så den lägger jag undan här först. För först ska vi börja med munpartiet på flugan. Och då använder jag, den här heter Baitfish Dubbing. Och den heter Long Fiber Chenil, för det är inte så lätt att få tag på SDF. Det här är färgen pink. Och då väljer jag ut och sära på dem så att man får fibrerna långliggandes. Gå fram med tråden, binder in lite bakåt, viker över. Där kan man dra bort, vill jag ha lite till. Binder in så jag vet att de hamnar på samma. Och sen så vill jag ha även en annan kulör i den här flugan. Och då använder jag färgen Dark Olive. Det är lite mycket här. Men vi har samma mängd som den rosa. Binder in. Framåt. Nu lägger jag lite superlim på det här för att jag vill att den som sagt ska vara hållbar. Det här är en fluga som ska hålla för många fiskar. Och sen till själva räkfärgen som är Light Golden Olive. Lite mer än både den rosa och grå. Binder in. Binder ner. Viker över. Sen tar vi räkögonen. Och då gör jag så att jag reser upp dem. Går med räkögonen precis mot dem så de är helt raka. Det här är en power thread, en Techstream, så att man kan verkligen dra ner. Man vet att den här flugan kommer hålla bättre. Man kan verkligen dra ner tråden i de här Easy Shrimp size. Och här lägger jag bra med tråd över. Superlim. Och sen ska vi börja med att bygga upp flugan. Och då tar vi buntar av SDF. Binder in också på mitten. Viker över. Och det som är bra här, om man har tagit mycket superlim så tränger det lite in i materialet. Och formar så att det lägger sig bra. Viker över. Binder in. Superlim. Så fortsätter vi. Ovansidan.
undersidan. Viker över. Nu när man binder flugan så kommer den ju se lite busig ut, men det ska man ju forma till sen med en sax så att den blir mer räkformad, så att den är, ser bättre ut i vattnet. Viker över. Det är mycket samma moment här. Under till. Superlim. När man kommer mot krokögat så kan man ta lite mindre. Och här i slutet så tar jag och gör både över- och undersidan samtidigt. För att sen vika fram dubbingen. Här tar jag superlim på bindtråden istället. Gör ett par varv. Och knuten slutar. Klipper av. Men nu då, som sagt, ser ju flugan ut bara som en stor dammtuss. Det ska vi forma till med en sax. Så här är det viktigt att ha en långbladig och bra sax. Och det jag gör är att dra ut dubbingen på varsin sida så här. Den håller jag ena sidan. Vi klipper först på den sidan. Och sen på andra sidan. Och sen kan man dra åt dubbingen bara för att se. Eller dra dubbingen bakåt bara för att se hur ögonen träder fram. Och där ser ni på ena sidan träder de fram och på andra inte. Och då tar vi ut lite dubbing, klipper. Så, nu är ögonen framme på varsin sida. Och sen klipper vi till en liten taperad form. För den här är blöt, den kommer pulsera lite i vattnet, men... Man vill ha en, som sagt, en taperad räkform på den. Och såklart man kan göra det här supersnabbt. Jag kan binda en SDF-räka på under en minut om jag önskar det. Men jag vill att de ska vara otroligt läckra och fina. Sådär. Då har vi själva formen framme. Ska vi tuscha den lite. Och vi använder två färger. En brun och en svart. Barker pens. Man vill ha den liksom lite tigerandig. Hela vägen fram. Sådär. Och sen den svarta. Och här duttar jag bara med den svarta i det bruna. För att få lite cool effekt. Sådär, där har vi en SDF-räka
på ett lite krångligare sätt, men jag tycker att de blir jäkligt läckra och det är så här jag vill själv ha dem och när jag säljer dem. Så tack för titeln. All material står i beskrivningen.